Rymddiagonaler. För att räkna ut en rymddiagonal i ett rätt block måste man använda Pythagoras sats flera gånger. Här har jag ritat ett rätt block och ritat ut två diagonaler. Den ena utgör diagonalen i bottenytan och den andra som går från nedre främre hörnet till bakre övre hörnet är alltså rymddiagonalen. Och vi börjar med att räkna ut diagonalen i bottenytan. Bottenytan utgörs av en rektangel. Och den här diagonalen delar upp rektangeln i två trianglar. Där då x, det vill säga diagonalen, är hypotenusan. Alltså kan vi använda Pythagoras sats eftersom då triangeln är rätvinklig. X i kvadrat är lika med 8 i kvadrat som utgör ena sidan av triangeln och 6 i kvadrat som utgör andra sidan i triangeln. Då. 8 i kvadrat är 64 och 6 i kvadrat är 36 är alltså lika med 100. Men 100 var ju x i kvadrat, alltså är x roten ur 100, det vill säga 10. Nu ska vi räkna ut rymddiagonalen. Vi ser att det finns en triangel i det här rätblocket. Den ligger på snedden, på höjden. Rymddiagonalen kallar jag för y. Pilen här pekar på det hörnet som är rätvinkligt i triangeln. Det kan vara lite lurigt att se, men bottenytan är ju rätvinklig mot höjden. Y i kvadrat är detsamma som 10 i kvadrat. 10, det var ju då x-et, alltså diagonalen på bottenarean. Och 4 i kvadrat, där 4 är höjden. 10 i kvadrat är 100, 4 i kvadrat är 16. 100 plus 16 är 116. Rymddiagonalen y är alltså roten ur 116, som är ungefär 10,77. Men avrundat så blir det här 11. Det vill säga svaret, rymddiagonalen är 11 decimeter lång.